qui allait bien aller marcher se lancer dans le côté que moi, je suis un peu de terre. Je suis un peu de terre. Jag får åka snålskjuts under någonstans 25-30 minuter. De cyklar milen på en kvart. De simmar på... vad vill du ta? Sitta ben till det mot som tvåa ut här då, från damerna. Arvidsson ges ut också. Åkerström. Och så har vi Hofer här, ja. Som tredje dam. Och så har vi Marie Karlsson ut som fjärde. Ja, härligt! Tredje deltävlingen av svenska tretonkuppen! Tack för Månsson! Applåderar vi in här som dagens segrare!